Kommentar ifrån AIKs Deni Avdic efter det som blev en förlust mot FCK här i lägret i Dubai. Vad säger du om er insats i den här matchen, Deni? Jag tycker det var riktigt bra faktiskt. Vi höjde vår possession-spel mycket bättre. Höll i bollen, blev tryggare med boll. Så att det vi har jobbat på nu sen senaste matchen tycker jag vi satte det ordentligt bra. Mot ett väldigt bra lag dessutom. Vad är det som ni fortfarande känner att ni behöver jobba på och som ni vill bli bättre på? Nej, men det är att hitta en... kombinera just de här grejerna lite rakare och possession. Hitta en bra mix och... jag tror det kommer komma. Det är inte nu det ska sitta såklart. Men jag tycker det här var ett väldigt stort steg framåt. Är det så att du går och längtar efter målen eller är du trygg i att det kommer så småningom? Nej, jag ska bara jobba på, få upp pulsen och lära känna grabbarna på plan. Jag menar, det är nytt. Nya spelare, jag har aldrig sett dem, många av dem. Så att, det är egentligen det jag fokuserar på sen när allsvenskan allt börjar, så det är då det gäller.